Hallå. Hej. Nu tänker ni förstås att det blir aptråkigt, för nu kommer någon gubbe som ska prata om sladdar i backen och sånt. Och det ska jag försöka undvika, utan jag tänkte prata om det begrepp som man kallar för nätneutralitet lite grann. Därför att idag så ska det handla om innehållstjänster och mediedistribution, och för mig så är det inkråmet, det är det vi skickar i nätet. Men för att det ska fungera så behövs det en slags, man kan kalla det för galax eller någonting, där man kan skicka saker så friktionsfritt som möjligt. Och nätneutralitet, det kan man definiera på olika sätt. Och det mitt perspektiv är egentligen att det ska innehålla olika byggklossar. En sak måste vara att trafiken ska behandlas så lika som möjligt. Man ska inte bygga murar mot andra. Banof är ju en internetoperatör, och för oss är det viktigt att leverera tjänster som är samma. Att det inte liksom gör någon åtskillnad i trafikmönstren, för det är en förutsättning för att man ska kunna leverera innehållstjänster i nätet. En annan sak är tillit, att man måste kunna lita på att de tjänster som man driver i näten, att de är att det är både säkerhets- och sekretessaspekter, att det är en säker trafik. Man måste också kunna lita på eller känna liksom en förtröstan på att man inte är övervakad i onödan eller avlyssnad, eller de konsument i det här sammanhanget, så blir det mer intressant att tala om de konsumentspår man lämnar efter sig. När man går in på TV4 eller Aftonbladet eller någonting, så lanseras en rad av olika skript som kartlägger dig i detalj, är det bra eller inte. En tredje grej är därför transparens, att man är noga med att berätta, att man förklarar med det. Man måste vara klar som konsument att när man rör sig på nätet så lämnar man avtryck. Ens betalning för att gå in på Aftonbladet eller Svenska Dagbladet eller någonting, det är att man blir kartlagd. Bra eller inte, en del tycker det är okej, men jag tycker att man ska veta om det. Så ungefär så. Jättebra, tusen tack.